Sverige någonting annat, och framförallt mäns egendom på den tiden. Så kvinnor var ju inte med när de här gamla partierna formulerade sig omkring hur vi skulle se på frågor. Och det där hänger ju kvar. Vi ser ju att många av de här partierna som står här uppe, de har ju kvinnoförbund till exempel. Ni vet, man har ju inga mansförbund. Så det visar ju också, det är en illustration på hur man riktigt tänker gammeldags. Man tänker sig att frågor som rör kvinnors rättvisa, kvinnors välfärd, kvinnors vardag är någonting annat liksom. Det hör inte riktigt hemma i politiken, utan det är någonting annat, och det ska man förvisa till särskilda förbund, och de kan väl ha sammanträde dagen före kongressen eller på lunchen eller något sånt där. Det finns en massa kvinnofrågor i politiken. Det finns ju inga mansfrågor, det har man ju aldrig hört talas om. Utan det är på något sätt att gäller det kvinnors vardag, kvinnors rättigheter, då är det någonting annat. Då ska man liksom putta över det i någon särskild liten grupp där det sitter särskilt engagerade kvinnor som helst ska jobba gratis. En sån jättestor, ett jättestort problem som vi har i vårt samhälle som handlar om våld till exempel. Mäns våld mot kvinnor i olika former. Våld i nära relationer, våld i namn av heder och sådana saker. Det har man liksom definierat som en kvinnofråga. Det är helt märkligt. Och på det sättet så har man då också skjutit undan den ifrån den så kallat vanliga politiken. Och sen har ju resultatet av det har ju blivit att kvinnor har tagit saken i egna händer. För man står inte ut med allt det våld som pågår, och då har det blivit kvinnojourer och tjejjourer. Och det har ju vuxit.